Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller så finns det undertexter på andra språk om ni behöver extra stöd. Dagens första nyhet handlar om ett nytt förslag om förbud. Alltså att de kan förbjuda kusingifte. Att kusiner kan gifta sig med varandra. Regeringen i Sverige överväger, de funderar, de tänker att de kanske ska förbjuda kusiner från att gifta sig med varandra. Ett förbud som kan börja gälla redan år 2026. Det är alltså om lite mer än ett år. Detta är en del av ett förslag som har utretts av regeringens experter. Förslaget omfattar även också ett förbud mot att en farbror gifter sig med sin brors barn. Giftermål mellan kusiner som skett utomlands ska inte heller bli giltiga i Sverige. Alltså de gälls inte, de räknas inte. De är inte legitima. Bakgrunden till förslaget är att många personer blir tvingade att gifta sig med en släkting, vilket regeringen ser som ett brott mot individens frihet. Enligt experter på Migrationsverket är äktenskap mellan kusiner vanligare i länder som Mellanöstern, Nordafrika, Egypten, Afghanistan och Syrien. Och dessa äktenskap sker ofta på familjens initiativ snarare än av de inblandades fria vilja. Alltså det är inte brudparet själva som bestämmer detta. Det är oklart exakt hur många kusiner som gifter sig i Sverige, men uppskattningen pekar på ungefär 140 personer per år. Det kan dock vara många fler, enligt experten Anne Kuttenkuller. Sedan tidigare är det förbjudet i Sverige att gifta sig med sin dotter, son eller helsyskon. Halvsyskon kan dock få tillstånd att gifta sig under vissa omständigheter. Vad är era åsikter om detta förslag? Jag förstår det är ett känsligt ämne som säkert polariserar samhället. Många har olika åsikter. Vad tycker ni? Håll alla diskussioner på en respektfull nivå i kommentatorsfältet. Dagens andra nyhet egentligen är samma tema. Den handlar om att kyrkan säger ja till alla pappor. Okej, vad betyder det? Jo, många som gifter sig i kyrkan går tillsammans fram till prästen, men ibland väljer kvinnor att gå fram med sina pappor. Vissa tycker att det är en fin tradition, men andra ser det som en gammeldags sed där pappan ger bort dottern. Vilket kan påminna om en tid då kvinnor inte hade samma självbestämmande. 2 politiker ville införa ett förbud mot att pappor går med sina döttrar vid bröllop i kyrkan. De menade att detta kan likna situationer där kvinnor tvingas in i äktenskap, vilket fortfarande sker
i delar av världen. Politikerna ansåg att kyrkan inte bör medverka i något som påminner om sådana bröllop. Det var politiker från Socialdemokraterna som la fram förslaget. Nu har dock kyrkans riksdag beslutat att pappor ska få fortsätta gå med sina döttrar vid bröllop, om döttrarna själva vill det. Socialdemokraterna stödjer också detta beslut. Istället ska kyrkan fokusera på att ge mer information om vad kyrkliga bröllop innebär till både brudpar och präster. Vi går vidare till dagens tredje nyhet, och den handlar om att det är dags för vaccin. Den 15 oktober är det dags för många i Sverige att ta sina nya vaccinsprutor. Det handlar om vaccin mot både coronaviruset och influensan. Alla personer som är 65 år eller äldre får vaccinen gratis. Och det gäller även gravida. Personer med vissa sjukdomar har också rätt till gratis vaccin. Vi vet att vaccinet skyddar mot allvarlig sjukdom, säger Magnus Gisslén, en av Sveriges experter på smittor. Smittspridningen av coronaviruset har ökat sedan i somras, men den är fortfarande mycket lägre än tidigare år. Experterna tror dock att smittan kommer att öka under hösten och vintern. Årets influensasäsong har ännu inte startat. Den som vill ta vaccin kan boka tid på sajten 1177 eller 1177.se och logga in med sitt bank-ID. Och då går vi vidare till dagens sista nyhet, som också spinner vidare lite på det här med coronatiden. Att de planerar att göra en film om coronatiden. Det har gått över 4 år sedan viruset corona började spridas, och i Sverige dog nästan 20 000 personer som var smittade. Många av dem var äldre som bodde på särskilda boenden, där en del fick dålig vård och smittades i onödan. Nu har en film som handlar om detta släppts på bio. Filmen heter Så länge hjärtat slår och är baserad på verkliga händelser. Den handlar om en kvinna som arbetade på ett äldreboende och reagerade på att de äldre inte fick tillräckligt skydd mot viruset. Kvinnan berättade för tidningarna om den bristfälliga vården, vilket ledde till att hennes chefer hotade henne med uppsägning för att hon gått till media. I filmen heter kvinnan Hanne och spelas av skådespelaren Bianca Kronlöf. Kronlöf säger att tiden med corona var hemsk för många, och att det är synd att så många nu har glömt bort allt det hårda arbete som vårdpersonalen utförde då. I verkligheten heter kvinnan Stine Kristoffersen, och 2 av hennes chefer har dömts i hovrätten för att ha brutit mot lagen när de försökte hindra henne från att tala med tidningarna. Cheferna har överklagat domen till Högsta domstolen, som snart ska avgöra om de ska straffas. Domen från Högsta domstolen är viktig för hur vården ska fungera i Sverige, säger Bianca Kronlöf. Tack för att ni har lyssnat på dagens nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.